Går vi vidare här i lektionen om skadeståndsrätt och tittar på vilka som är och kan vara då parter i en sån här skadeståndstalan. Oj, nu låg vi långt fram där. Börja med att konstatera att alla fysiska personer, inklusive då barn, kan bli skadeståndsskyldiga. Och det här kanske är någonting som är lite nytt för oss, höll jag på att säga. Man tänker kanske att vi tänker ju på, när vi tänker straffrätt så tänker vi, och här är då en tydlig skillnad mot straffrätten och någonting som visar att skadestånd inte är ett straff. Utan skadestånd finns enbart till för att reparera en uppkommen skada. Vi kommer till det lite längre fram sen. Men inom straffrätten så tänker vi oss en straffmyndighetsålder på 15 år. Vi har inte motsvarande bestämmelser här. Så det är alltså en viktig skillnad då mot straffrätten. Och kanske någonting som då dessutom då indikerar att skadestånd inte är ett straff. Utan även barn kan bli skadeståndsskyldiga. Och så står det här då, se dock 2:4, alltså andra kapitlet fjärde paragrafen, om jämkning av skadestånd för barn. Det betyder alltså att skadeståndslag i 2:4 då har en bestämmelse om att visst, barn kan bli skadeståndsskyldiga, men man kan tänka sig en jämkning av storleken. Och jämkning betyder helt enkelt att man tar i beaktande att barnet är ungt och man kanske inte vill skuldsätta barnet för resten av sitt liv och sådär. Och då kan man, i det fallet då betyder jämkning att man sätter ner storleken på skadeståndet så att man inte blir skyldig så mycket pengar kanske. Annars så kallar vi då parterna för skadevållande och skadelidande. Och skadevållande, det är den som orsakar en skada, och skadelidande är den som drabbas av en skada. Och ytterligare en sak som har att göra med parterna här är att man normalt sett är ansvarig för egen skada. Det vill säga, jag ansvarar för mitt eget agerande gentemot dig. Och gör jag någonting som gör att jag orsakar dig en skada, och det då uppfyller allt annat som vi kommer ta upp i den här lektionen, ja, då är det jag personligen som blir skadeståndsskyldig gentemot dig. Det är alltså en huvudregel. Och då finns det lite undantag. Bland annat så finns det ett undantag som kallas principalansvar. Principalansvar har ni här nere om ni vill se hur det stavas. Och det finns i 3.1, tredje kapitlet, första paragrafen, där en arbetsgivare tar ansvaret för sina anställdas agerande. Så principalansvar betyder att en arbetsgivare blir ansvarig för någon annans skada som någon annan har orsakat någon annan. Så att om jag i tjänsten gör någonting som orsakar dig en skada, så skulle min arbetsgivare kunna bli skadeståndsskyldig för det. Om jag hade varit byggarbetare och jag hade kört en lyftkran och råkat köra in i en, inte vet jag hur man gör, men jag hade tappat någonting kanske från min lyftkran ner på någon bil som hade skadats, då hade min arbetsgivare kunnat bli skadeståndsskyldig istället för mig. Och undantag då om jag har varit grovt vårdslös, det vill säga om det finns ett tydligt reglemente för hur jag ska köra den där lyftkranen och hur jag ska säkra olika anordningar så att det inte ska ramla ner, och så struntar jag det, och så dessutom kanske jag har druckit lite sprit så jag är lite full på jobbet, och jag kanske har allmänt sådär tänker att jag bryr mig inte så mycket om vad som händer, så jag lägger en verktygslåda längst ute på den här armen på lyftkranen, och sen så kör jag, så skakar jag lite extra sådär för det är roligt att se om den ska tippa ner eller inte, den här verktygslådan, och sen så tippar den ner och så skadar den en bil. Då kanske man kan hävda att jag har varit grovt vårdslös, och då blir skadeståndsansvaret återigen på mitt bord och inte på min arbetsgivares bord. Men som sagt var, normalt ansvar för egen skada. Undantag finns bland annat då i principalansvaret 3.1, där arbetsgivare går in och tar ansvaret.
Undantag från det är det om arbetstagaren är grovt vårdslös. Då kan det liksom gå tillbaks på arbetstagaren igen. Och ett annat undantag från det här med att man är ansvarig för sin egen skada, det är att föräldrar kan bli medskyldiga till skadestånd. Alltså skyldiga att betala skadestånd för sitt barn. Vi sa ju alldeles nyss att barn också kan även alltså alla fysiska personer, även barn, kan bli skadeståndsskyldiga. Och det stämmer. Men en förälder kan också faktiskt bli skadeståndsskyldig för ens barns agerande. Och det är om man har brustit i sin tillsyn på något sätt. Eller om en skada är orsakad genom brott. Och det här enligt 3.5, alltså 3 kapitlet 5 paragrafen. Det är de som är parter i ett skadeståndsmål. Och vi kommer snart titta mer på vad som krävs för att det ska uppstå skadeståndsskyldighet.